afton så mycket. Det var ju frågan om att John Blund skulle komma hit och ta adjö. Och jag har inte sett honom än faktiskt. Men någonstans måste han vara, för jag tyckte jag hörde hur det svishade här. John Blund, var är du någonstans? Ja, men här är du ju. Hej John Blund, hur mår du? Hejsan alla barn och Lennart. Förlåt mig att jag är lite sen. Men det är nästan alltid lika snärigt att få tiden att räcka till. Men kan du inte varva ner nu? Programmet har ju slut nu så där, va? Det trodde du, ja. Jag är fullbokad med jobb i åratal framöver. Uh-huh. Vad är det då? För det första, miljoner barn i hela världen som ska nattas. Drömpulverfabrikerna måste hållas igång. Och sen har jag alla mina grejer som jag åker i, du vet. Mm. Månlandaren, rymdbussen, jethelikoptern, raketsleden och alla de andra grejerna. En del klagar över att det är jättejobbigt att bara ha en bil. Jag har nästan alltid någonting på verkstaden. Det ska väckas nästan varje dag. Mm. Måste man ha så där mycket prylar nu, va? Om jag kom på en trampcykel varje dag tror jag inte skulle vara så kul för tittarna. Nej, för all del. Dessutom är det mysigt med snabba åk, tycker inte du det? Mm, det är kul. Och förresten, hur skulle jag kunna fara till månen om jag inte hade riktiga grejer att åka i? Nej, det är sant. Hörru du, apropå riktiga grejer så har du ju faktiskt lovat att vi skulle få se på en liten sån där kavalkad över alla grejer som du har åkt i program 1 här under hösten och våren. I varje fall några. Ska vi titta på dem tillsammans? Okej. Okay. Det här är min favoritmånlandare. Just det. Den funkar perfekt. När jag senast var på månen, för en månad sen, då höll det på att gå illa. Men allting grejar sig. Titta, kom och titta, kom, se det här omkring. Det dröjer säkert ännu en stund innan sömnen kommer. Och det här är min raketsläde. Den gör 900 knutar i timmen. Och här landar jag just i Alperna. Här är min gamla vän Theodor som alltid välkomnar till Barnfjällhotellet. Perfekt landning, va? Mycket bränslesnål. Och det där var propellersläden. Den är också mycket bra. På tal om propellrar, mitt amfibiehelikopterplan. Mycket lätt manövrerat. Och väldigt lätt landat, speciellt på små vattenytor. Det här är mitt vilsammaste fordon. Jag älskar att köra ballong bara för att det går så långsamt. För en gångs skull. Ja, dessutom gillar jag att åka Paris i jul. Det är ju inte precis min farkost, men det är jättebra att fixa drömpulvret från en sån här vagn. Det når långt. Här är min snabbåt. Den gör 60 knop. Med trimplan kan jag komma upp i 65.
sorts eka. Den gillar jag alldeles speciellt också. Lika vilsam som ballongen. Där behöver man inte vara rädd för någon fart precis. På somrarna brukar jag väldigt gärna dyka. Den här snorkeln är specialgjord. Jag kan stanna under vattnet i en hel timme om jag vill. Den här maskinen har ingen namn, men jag brukar också kalla den för min specialhelikopter. Den är mycket driftsäker. Du kan stå stilla i luften och du kan landa praktiskt taget på en femöring. Här är några barn som kammar sina kaniner. De fick följa med i rymdbussen. Också ett mycket bekvämt fordon som tar 6 passagerare ledigt. Den drivs med turboluft och är nästan ljudlös. Är den inte fin? Och så är jag tillbaka i kontrollrummet på min Lunacord. Och den kommer jag så småningom att fara till månen med i nästa vecka när jag blir ledig ifrån program 1, och det ska bli skönt. Som ni ser tänder den perfekt. Även drömpulvret sprids effektivt med min specialraket från Lunacord. Den vänder perfekt som ni ser. Går upp i landaren som sluter sig som en skalad apelsin. Och sen är det bara att sticka iväg. Hej då! Ja, det där ser ut som ett fint genrep till din nästa månfärd, när det nu blir, John Blund. Det var faktiskt riktigt kul att se de här grejerna igen, så pass många, och det lär väl dröja innan vi får se dem igen i tv i varje fall. Ja, nu ska jag tala om för er barn att jag har faktiskt fått komma in i John Blunds hemliga högkvarter. Det är alltså på en plats som bara han vet, för jag har blivit hitförd nästan med förbundna ögon. Här är fantastiskt. Man ser runt omkring sig galaxer, stjärnhopar, planeter och alla möjliga sorters grejer som far omkring i luften. Ni vet, sputnikar och raketer och ja, vad som helst kan man få se från de här fantastiska fönstren som är på sätt och vis. Man ser inte var de slutar ens en gång. Är inte det spännande? Ja, John Blund. Jag kom att tänka på en sak. Hur många barn hinner du natta varje kväll egentligen? Senast igår nattade jag sådär 500 miljoner barn. Är det lika många varje kväll då? Ja, det kan variera. Rekordet är väl uppåt det fyrdubbla. Men då får man gno så man blir alldeles pundig. Ja. En sak som jag vet att väldigt många undrar över, det är hur drömpulver, alltså det där liksom vita puder som du har och som du släpper ut alltså bland barnen i sängdags. Hur det räcker, det måste ju gå åt en fruktansvärd massa, gör det inte det? Va? Hur är det med det? Det stämmer, men jag har nu med ett 10-tal drömpulverfabriker. 3 på månen till exempel, 9 många på Mars. Och resten på Jupiter. Mm-hmm.
Ett nytt rymdlaboratorium har jag hört att du har upprättat. Det är väl ditt högkvarter på månen, det var inte det? Ja, det stämmer. Det är supernytt. Där har jag mina rymdfarkoster som för övrigt är snabbare än de som görs på jorden. Jag kan nämna att jag kör om både ryssar och amerikaner hur lätt som helst. Ja, allting tycks ju gå så lekande lätt för dig, John Blund. Jag förstår inte hur du bär dig åt egentligen. Inte alltid. När jag senast gjorde en studieresa till planeten Pluto höll jag på att bli uppäten av rymdtusenfotingar som behärskar den planeten. Rymdtusenfotingar? Hur ser de ut? Stora som elefanter och långa som godståg och nästan osynliga i skymningen när jag kom dit. Dessutom helt ljudlösa, utom när de öppnade käkarna. För det var nästan outhärdligt röskiga ljud. Jag har dem på kassett, vill du höra? Det lät ju alldeles kusligt. Men vad hände egentligen? Jag hade landat med mina medhjälpare. Plötsligt såg jag utanför manöverfönstret rymdtusenfotingar i massor. De lyfte hela rymdskeppet och kastade omkring det som en lekboll. Det var helt enkelt fruktansvärt. Och vad hände sen? Plötsligt hopplade de på en gravitationsmaskin som gjorde oss minst 10 gånger tyngre än på jorden. Vi blev nästan förlamade. I sista minuten lyckades jag komma åt spaken till min specialstrålkanon. Den avger jätteeffektiva gröna laserblixtar som för tillfället förlamar en angripare helt. Den tar jag till i absoluta nödfall. Den här gången var det vår enda räddning, vill jag påpeka. Rymdtusenfotingarna rullade runt som i kramper och hamnade på rygg. När vi äntligen lyckades lyfta igen såg vi hur miljoner och åter miljoner tusenfötter som sparkade och vajade. Precis som en jättesko. Till den planeten återvänder man inte i första taget. Ja, det var verkligen en ruskig saga, det måste jag säga. Ja, det är faktiskt så här att det är inte så ofta som man får se dig i en riktig spelfilm. Men det tänkte jag nu tala om för barnen här att nu ska vi faktiskt få se John Blund i en film där han själv är hjälte och där han ställer saker och ting till rätta. Det är så här va, att en gumma som är jättetrasig i nerverna och som vill sova på morgonen och som absolut inte tycker om att fåglar sjunger så där vi får ju 8 till på morgonen. Hon tänker stjäla drömpulvret nämligen. Och hur hon gör det, det ska ni få se nu. Det är ganska spännande.